välkomna till en ny mukbang. Det var länge sedan vi i Isle of Cool gjorde en mukbang. Varför ska vi göra en mukbang igen? Det är för att vi har hittat en sak som ni har velat att vi ska äta jättelänge. Joel har velat äta jättelänge, jag har velat äta jättelänge och Victor har velat äta jättelänge. Som vi aldrig ätit förut. Eller vänta, nej, jag sa fel. Vi vill inte äta den här saken, den känns äcklig. Men ni vill att vi ska äta den. Den är alldeles slimy och äcklig. Ja, den är, det är en slimy sak. Den är lång, den är avlång. Har du hört något? Ja, men att den är liksom, har någon slags ytskikt som ska vara hårt och läder och gummiaktigt. Ja. Men slimy inte inuti. Har du hört någonting? Ja, alltså jag har ju hört stories. Men alltså jag har inte riktigt vågat tro på det. Vad har du hört? Jag har hört att den är läskig. Och ifall man äter mycket av den, så vi heter det, så kan man få för mycket vatten i sig och expandera hjärnan och så dör man. Ara, vad har du hört, Ara? Bra. Vi vill inte höra vad du hör. Produkten, men då, oh, sorry. Det vi ska äta idag är ju då choklad. Gurka. Och inte vilken gurka som helst. En vanlig gurka. Alltså ingen sjögurka, för det har vi ju provat och det är ju så här, det är lite mer normalt ju. Det första man måste göra med gurkan när man får den är att döda den. Ja, det är smart. Nej! Det finns många sätt att äta den på. Det är också gott. Hur lyckades du först? Det finns olika sätt att göra det. Victor, han ska krama ut saften, eller färsen. Man gräper ju ut innan. Så mycket äckligare. Han gräper ut gurkfärsen. Jag ska äta gurkan på ett klassiskt ett så här. Nej, men du har den förstört. Jag får äta den så. Du måste äta den. Nej, du får äta den. Du ska slice den. Nej, du ska äta den sashimi. Men jag vill äta den så här. Ah, majs-style. Okay. Man gröper ur den först för att få ett innehåll. Jag försöker få fram den fucking kniven. Ja, men ta en lugn med kniven, den är vass! Akta mitt ansikte! Det han håller den verkligen inte nära. Ja! Sashimi-style. Ja. Ah. Nice! Akta min handled! Akta min handled! Akta min handled! Okay. Ja, men vackert! Victor kör fashion. Jag kör majs style. Och jag kör sashimi style. Okej, okay, 3, 2, 1. Gud vad äckligt det är. Okej, jag smakar på den en gång. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Det var fantastiskt. Det här är helt sinnessjukt. Glöm inte att lämna en like, en kommentar. Hej då. Hej då.